Vi ska fortsätta med våra matematiska uttryck. Och hur översätter vi det där? Till att börja med behöver vi ett antal variabler i vårt C-program. Så jag skriver matematik här uppe. Och C här nere också. Till att börja med, låt oss säga att vi jobbar med float. Ja, variabeln A för avståndet. Kunde heta avstånd eller distance eller något sånt, men nu får det heta A. X1 och X2, ja, de kan vi ju inte skriva på det där viset. Vi har, alla tecknen ska stå på en rad. Så att vill vi ha X1 och X2 så får vi kalla dem X1 och X2 på det där viset. Och samma sak med Y1 och Y2. Och vi antar nu att X1, X2, Y1 och Y2, de har fått några värden redan från början. Och så ska vi skriva då. Ja, A ska få ett värde, men hur räknar man kvadratroten? Jo, kvadratroten är ju ett funktionsanrop. Och det som vi ska räkna ut kvadratroten på, det är allt det här som står under rottecknet. Och när vi översätter det sen, då får det bli så att här ska vi ha ett stort, det gör det ännu större så att allting får plats. Här ska vi ha ett anrop till funktionen kvadratrot eller SQRT. Och då ska vi skicka med ja, allt som står här under. Så nästa steg är att försöka räkna ut det där. Och hur räknar vi här? Ja, x2 minus x1. Det kan man skriva likadant i sig. Däremot så finns det inget sätt, när man har satt parenteser runt, att skriva en liten tvåa där uppe. Jag kan inte skriva en tvåa efter eller något sånt. Utan för att göra kvadrering som vi har gjort här, ja, antingen så kan jag skriva gånger samma sak igen på det här viset. Det funkar. Eller så finns det en pow-funktion, power, som betyder upphöjt till. Och som alternativ här så kan jag bara ropa den, pow, x2 minus x1, 2. Det vill säga, jag skickar med de två argument som den behöver. Dels det som står här inne och dels det som står här uppe, det som det ska upphöjas till. Och vilken av de där två man väljer, ja, det beror ju på vad man tycker är tydligast just i det här fallet. Väljer jag kanske i det här fallet Pablo för att jag det på något vis känns som att det passar ihop bra med square root-funktionen. Så ja, då får du skriva x2 minus x1, 2. Plus, och sen har vi den andra halvan då, den andra termen. Y2 minus y1, 2. Och så blir det ju två parenteser på slutet. Och för att det här ska bli en rad eller en sats i C så får vi sätta ett semikolon på slutet. Så kan man göra. Alternativt, om man tycker att det blir för långt och krångligt, så kan man göra det i flera steg. Jag kan införa ett par variabler till. Låt oss kalla dem XD och YD. X-differens och Y-differens, alltså skillnaden. Och sen kan jag göra det i flera steg. Jag säger att XD är lika med x2 minus x1. Jag säger att yd är lika med y2 minus y1. Och sen kan man räkna ut avståndet med hjälp av xd och yd. Till exempel genom att säga att det är kvadratroten ur xd gånger xd plus yd gånger yd. Så. Blev det tydligare eller hur? Vad tycker du? Inte lättare, tydligare. Tydligare kanske. Om man bryr sig om hastigheter och sånt här så kommer det här säkert att gå precis lika fort. Och det går dessutom så fort ändå så att man behöver sällan bry sig. Så vi ska inte tänka liksom vad som är effektivast för processorn att göra, utan det enda man behöver tänka på är vilket är tydligast för läsaren. Och
Vill man göra det ännu tydligare så kanske man skulle kalla dem inte XD utan distance i X-leden eller sånt där. Så kan man göra det riktigt lätt. Å andra sidan blir det lite längre här, så det är kanske något. Okej? Okay. Sen är det egentligen så här att när man jobbar med flyttal i C, så visserligen, vi har väl pratat om float och har vi nämnt dubb? Nej, det har vi inte. Det finns en annan flyttalsdatatyp som heter dubb, som är då flyttal med dubbel precision. Istället för kanske 32 bitar som flyttal kan lagras med, så har vi kanske 64 bitar på en dubb. Och då är det faktiskt så att, kanske lite förvånande, så är det dubbel som är den vanliga flyttalstypen i C. Till exempel en funktion som square root och pow. Argumenten man skickar till den, eller det som den förväntar sig att ta emot, det är dubbel, det är inte float. Och värdet som den returnerar är också en dubbel, inte en float. Och skriver jag en flyttalskonstant i mitt program, 3,14 till exempel, så datatypen på det här är dubb. Om jag vill ha datatypen float, alltså flyttal med enkel precision, så får jag skriva dit 3,14f. Så att det är lite specialgrej man behöver göra för att räkna med float. Annars är det egentligen dubb. Så att jag skulle väl rekommendera att om man inte av någon speciell anledning behöver ha floats, att man måste spara plats eller så, så skulle jag rekommendera att man jobbar med doubles normalt. Okej? Okay. Vad blir det för procentmarkering, formatmarkering alltså i scannen då? I scannen? Ja, där har vi egentligen anledning till att de inte ska använda det där. Det är nämligen så här att i scanf, för att läsa in en dubbel så ska man skriva LF, det står förstås för long float. Här har vi vår dubbelvariabel, V. Och vi skickar med en pekare till den, precis som hon vill. Så att scanf får en pekare till dubbelvariabel. Inget konstigt så långt. Men det som eventuellt är lite konstigt är att när man skriver ut så behövs bara procent F. Vilket ju kan tyckas konstigt, för procent F betyder ju flyttal med enkel precision. Och det är en sån där liten specialfiness, för att det är nämligen så här att printf är en funktion som kan ta variabelt antal argument. Vi har ju sett att med printf så kan man skriva ut en sträng, eller en sträng och ett tal, eller en hel rad med tal. Så printf tar variabelt antal argument. Och då säger C-språket, C-standarden, att ja, om man skickar en float till en funktion som tar variabelt antal argument, då gör man om den till en dubbel. Så att det som skickas till printf, även om man försöker skicka en dubbel, eller även om man försöker skicka en vanlig float-variabel, så kommer den att konverteras till dubbel. Så printf, allt som printf kommer att ta emot som är flyttal kommer att vara dubbels. Det kommer inte att vara någon float. Så printf%f hanterar både float och dubbel, för att allt den får är dubbels. Däremot scanf. Scanf tar ju inte emot flyttal eller dubbels, utan vad den tar emot är ju pekare till platsen i minnet. Och scanf måste hålla noga koll på vad det är den ska läsa in. Om det är en lång flyttal eller ett kort flyttal. Så därför måste scanf skilja på procent L för dubbel och procent F för float. Så scanf skiljer på float och dubbel, medan printf inte gör det. Och det där är ju en liten krånglighet som man slipper om man jobbar med float. Men ändå så ska jag nog rekommendera att man jobbar med dubbel, för att ja, det är det som är den vanliga flyttalstypen. Undantag kan vara till exempel mobiltelefoner, där man inte kanske har hårdvara i processorn som
räknar med tal, då kan det vara att flyttal med dubbel precision faktiskt är väldigt mycket långsammare än flyttal med enkel precision. Och då kanske man av prestanda själv vill jobba med framåt. Men vänta att du går så slipper med det problemet. Okej. Vi ska titta på ett annat exempel. En annan form. Det här är någon sorts elära. Vi har impedansen lika med... Det är fortfarande att ta våra satser, det kommer att göra. Men här är det resistansen i kvadrat plus frekvensen gånger 11. Vad är det? Det är någon sorts spola, vad heter det? Induktans. Minus 1 genom frekvensen gånger kapacitansen. Och sen kvadrat. Och så roten ur alltihop. Och Z heter, vad var Z heter det? Det heter inte admittans, utan impedans. Så, precis. Där. Hur räknar vi ut det där? Ja, till att börja med, vi behöver variabler. Och låt oss köra nu med double. Eftersom vi har lärt oss att det är det vi ska använda. Vi har Z är dubbel. Det där är egentligen omega. Men vi skriver W, lilla W. Och jag behöver L och jag behöver C. Det är de variabler vi behöver. Och precis som förut så var det så att Z är kvadratroten ur alltihopa det här. Och innanför kvadratroten så ska vi skriva det här. Än en gång då, kvadraten kan vi inte skriva på samma sätt som i matematiken utan... I det här fallet så blev det väl lättast att skriva R gånger R kan jag tänka. Å andra sidan, här borta på den sidan så blir det mycket mer att skriva om man ska skriva gånger sig självt. Så att där väljer jag powerfunktion. Pow. Alltihopa det där, komma 2. Nu blir det å andra sidan osymmetriskt och man ser inte lika tydligt att det är 2 kvadrater. Kanske vill jag göra om R gånger R här. Trots att det här blir kortare att skriva så vill jag kanske skriva pow R, 2. Bara för att det ska vara likadant på bägge sidor. Om man nu tycker att det är tydligare. Och sen, vad är det vi har kvar? Jo, det är den där biten som jag ska försöka skriva. Och då... funkar det inte som man kan i matematiken att ha implicit multiplikation. Det här är ju omega gånger L. Försöker jag skriva det här? Ja, då är ju det här variabeln lilla W stora L. Och skilj förresten nu, tänk på det att C skiljer på stora och små bokstäver. Så att det är viktigt att det är lilla W stora L. Men det var ju inte det vi ville skriva, utan vi ville skriva lilla W gånger L. Så att, ja... Då måste jag sätta dit ett gånger, W gånger L, minus. Och nu är jag inne på den lilla biten. Och hur skriver man där? Ja, det går ju inte att skriva dem ovanför varandra med ett streck emellan. Det går och går, man kan liksom rita runt. Men det man måste göra är att linjärisera det här. Och då är det ju ett... delat med. Och låt mig börja med att försöka skriva så här. För att precis som på den sidan så är det ju W gånger någonting i det här fallet C. Och jag försöker skriva så där. Och vad är det jag gjort fel nu? Ja, jag måste ha parentes. För att om jag skriver som det står nu. Då kommer den att börja räkna från vänster och tolka det som 1 genom W gånger C. Och det var ju inte det vi ville göra. Utan vi behöver som sagt parentes bort med det där. Och skriv istället 1
genom parentes W gånger stora C. Så. Då är det. Och även här kan det kanske underlätta om man gör det mer simpelt. Matematisk notation, i och med att den liksom är utspridd på höjden och har speciella symboler, är lättare att läsa några uttryck än om man översätter det till en enda lång rad som det blir i programmet. Så ett uttryck som är hyfsat lätt att läsa i matematisk notation. Skriver man samma sak i C-kod så blir det krångligare att läsa. Så därför så kan det vara bra att dela upp det. Okay. Låt oss ta några andra saker som har med beräkningar att göra. Några stycken uttryck och var de blir. 5 delat med 3. 5,0 delat med 3,0. 5,0 delat med 3, x delat med y, x delat med 3, x genom 3,0, och så tar vi längst ner 5 procenttecken 3. Vi har sett lite av det här tidigare. Vad blir det första raden? 5 delat med 3. Precis. Någon som är förvånad. Jag har väl sagt det här förut. I och med att det är heltal där och heltal där, ja, då blir det heltalsdivision. Så funkar helt annorlunda än flyttalsdivision. Den slänger bort all eventuella decimaler. Det är bara helt galet. 3 går en hel gång i 5. Så det blir 1. 5,0 genom 3,0, vad blir det? 5,0 delat på 3,0. 1,666. Ja. Om vi gör någon sorts avrundning som det skulle bli om man skrev ut det som blir sådär. Sen är det ju så att varken när vi skriver med vanliga decimaler eller när vi lagrar det internt i datorn med binära mål, så går det att representera det här exakt, så att det blir ungefär 1 och 2 tredjedelar. Här har vi sagt någonting om det. 5,0 delat på 3. Ja, där är det så att i och med att n är ett flyttal så säger regeln att då börjar vi med att konvertera det där till ett flyttal så att bägge är flyttal, och sen blir det ju samma sak som där uppe, så även den blir samma sak. X genom y då? Det beror på vad x och y. Det beror på vad x och y. Dels förstås vad de innehåller för vad resultatet ska bli. Men vad datatypen är. Så att man får gå och titta på variabeldefinitionen. Är x en float och y en float? Ja, då blir det flyttalsdivision. Är bägge heltal? Ja, då blir det heltalsdivision. Om den ena är flyttal och den andra är heltal, ja, då händer samma sak som här. Man gör en konvertering av heltalet till flyttal. Och så är det flyttalsdivision. Så att det här beror på. Och den där, x delat med 3. Det beror förstås också på. Man får titta på vad x är för. Är det ett heltal, då blir det heltalsdivision. Är x ett flyttal, ja, då har vi samma exempel som här. Att heltal på ena sidan, flyttal på andra. Så det beror på. X genom 3,0 då? Ja, där blir det flyttalsdivision eftersom den ena faktiskt är flyttal. Så att där blir det, jag skriver flyttalsdivision för vad resultatet blir beror ju på vad som ligger i X. Flyttalsdivision. Och den sista, 5% 3. Ja, det kanske är en ny operator som vi inte har sett. Det är alltså heltalsresten, eller moduloperator. Om jag delar 5 med 3, ja, det blir 1 så där uppe.
Men så har jag två över. Och vi är tre personer som delar på fem kakor. Vi får en kaka var och så blir det två kakor över. Så att den här ger heltalsresten. Två. Och bara som ett annat exempel, två modul och tre. Vad blir det? Nej, det blir två. Och vi är tre personer som delar på två kakor. Ja, ingen får någon kaka, men det blir två kakor över. Så. Då har vi lärt oss räkna en del. Nästa steg så ska vi titta lite mer på loopar. Vi har väl tittat på while-loopen, tror jag. Så länge som ett villkor är sant så utför kroppen. Exempel på det är den här while-loopen. While i är mindre än 7. Printf. Hej. Då är det i mindre än 7, det som står innanför parentesen, det är det som är villkoret. Och kroppen på while-loopen, ja, det är den här printf-satsen. Och man har väldigt ofta klamrar runt. Det behöver man ha om det är flera satser, till exempel har en printf till efteråt, som ska ingå i loopen. Men om det bara är en så kan man klara sig utan klamrar. Däremot så är det aldrig fel att sätta ut dem och en del tycker att det blir tydligare att alltid ha med klamrar. Men de är valfria i det här fallet. Om jag säger så här, hur många varv kommer den där loopen att köras? Hur många hej kommer den att skriva ut? Det beror på vad i är från början. Om i är, låt oss säga, 14 från början, ja, då kollar vi villkoret direkt. Nej, det är falskt. 14 är inte mindre än 7. Och hoppar över. Inga utskrift. Däremot, om i är, låt oss säga, 5, ja, då är det så. Då går man in här, skriver ut printf. Och sen går man tillbaka till början. Och det var ju, i ändras ju inte någonstans in i loopen. Så att om man väl kommer in i loopen, ja då är man fast. Då har vi en oändlig loop som man säger. Vi får väldigt många hej. Så att till villkoret och sen tillbaka till villkoret. Det finns en variant på while-loopen som heter do-while. Man kan skriva do och sen kommer kroppen här. Och sen skriver man while och sen kommer villkoret. Och sen måste det vara ett semikolon här efter. Vad kan man göra då? Till exempel, do, printf, skriv ett tal, scanf, procent d och tecken talet, det vill säga jag skriver ut, skriver tal och så läser jag in talet. Och så gör jag det ända tills jag har matat in rätt tal. Det vill säga while talet är skilt ifrån. Korrekt tal. Tanken med det här nu, det är inte säkert att det stämmer, men tanken här var alltså att vi ska skriva ett tal, ska programmet säga, och så ska vi läsa in ett tal från användaren. Och så ska vi göra det ända tills användaren matar in det rätta talet. Och ni ser, om ni inte har tänkt på det förut, att
man kan ha ett sånt här understreck i variablerna. Så har jag en variabel som ska heta korrekt tal, som egentligen är 2, kan jag sätta ett understreck på det viset. Eller så gör man som Java-programmerare brukar göra och har den här camel case, alltså kamel med portlar, korrekt tal på det viset. Det kan man också skriva, men jag tror det vanligaste i C, det traditionella sättet att jobba i C, det där. Ja, tanken alltså var att while-loopen, då går man in i kroppen, så att man kör kroppen alltid minst ett varv. Och sen kör man villkoret. Och om villkoret är sant, tillbaka till början. Och om villkoret är falskt, så hoppar man ut på slutet. Så till skillnad från den vanliga while-loopen, så do while körs alltid minst en gång. Och i just fallet mata in ett tal tills det blir rätt, då känns det att det är det rätta sättet för att, ja, vi måste ju mata in talet minst en gång för att vi inte kunna kolla vad det blev för oss, om det var rätt. Vad är det som är fel med de här lösningarna? Jag har gjort en miss. Är det den saken med låsvingar? Ja, låsvingarna fattas. Kroppen här, det ska alltså vara en programsats på samma sätt som det var här. Så för att det här ska bli rätt, så måste jag sätta låsvingen runt de här två. Och även här så kan man ju tycka att det är snyggt att alltid ha låsvingar, så att det aldrig blir någon förvirring. Det var while och do while. Då ska vi titta på for-satsen. För om man ska köra någonting ett visst antal gånger, till exempel 3 gånger, eller jag har en variabel som heter antal och ska jag köra så många gånger som den variabeln anger, då brukar man ofta istället för while använda for. För låt oss säga att jag vill skriva ut hej 13 gånger. Och så ska jag göra det med while-loop. Och det lättaste sättet är kanske att skriva print och hej, och så skriver man det 13 gånger. Men nu ska vi göra det med loop. Och vad behöver jag ha då? Ja, jag behöver ha själva loopen. Och sen behöver jag ha en variabel som räknar hur många varv jag har kört. För att det är det sättet man använder helt enkelt för att kunna göra någonting ett visst antal gånger. Jag måste räkna hur många gånger jag har kvar, eller hur många gånger jag ska köra. Så låt oss säga att vi har en variabel här som heter varvräknare, skulle jag kunna kalla den. Jag skulle kunna kalla den i. Jag skulle kunna kalla den Bengt om jag vill, men jag vill ha ett beskrivande namn. Så antal varv Klara, eller förresten, jag skriver antal hej Klara. För det är ju det som är det jag tänker mig att jag ska göra. Jag ska skriva hej. Hur många hej har jag lyckats skriva ut? Ja, antal hej Klara. Och från början, hur många hej har jag skrivit ut från början? Ja. Så jag sätter variabeln till noll. Och så gör jag en while-loop. While. Antal hej Klara. Så länge jag inte har skrivit ut 13 stycken, så länge som antal hej Klara är mindre än 13, ja, det är ju precis på vanlig svenska vad jag ska göra. Så länge antal hej Klara är mindre än 13, så länge jag har skrivit ut mindre än 13, så ska jag skriva ut hej en gång till. Printf hej på det här viset. Men jag sätter lite på klandrar här. Det här räcker ju inte. Det här är ju fel. Varför är det här fel? Ja. Antal hej Klara kommer fortsätta vara noll i all oändlighet för att jag ökar den andra. Så varje gång jag har skrivit ut hej, så får jag komma ihåg här att räkna upp antal hej Klara med ett. Och ett sätt som man kan göra det på är att skriva antal hej Klara är lika med antal hej
Klara plus 1. Man tar alltså det gamla värdet, ökar på med 1 och sen lägger resultatet i samma variabel. Det kan man skriva, men det där går ju lite långt. Så ett vanligt sätt att göra samma sak, det är att använda plus plus operator. Jag skriver plus plus antal hejklar. För just det här med att räkna upp en variabel med 1, det är en ganska vanlig operation i programmering. Så därför så kan man istället för den där långa skriva bara plus plus antal hejklara. Om man skriver öka med 2 varianter. Då finns det en annan variant som ser ut så här, antal hejklara plus lika med. Och så kan man skriva 2 till exempel. Eller 3 om man vill öka med 3. Det funkar. Och den här varianten finns även i gånger lika med, delat lika med och så vidare. Den här finns inte i gånger gånger, för att vad är det då man ska gånga? Ja, där är det inte lika uppenbart att det är 1 som man ska, eller 2 eller något annat. Okej. Och det här funkar alltså som vanligt i Wireloopen, att vi kommer åka med det här. Vi kollar villkoret. Om det är sant så kör vi kroppen inklusive uppräkningen och sen tillbaka till början. Och när det här så småningom blir falskt, att antal hej klara inte längre är mindre än 5, då hoppar man in. Men det där brukar man inte skriva på det viset. Men där brukar man använda for loop. Det ska jag visa den så. Konstruktionen for i C och förresten i C++, Java och C# är egentligen bara ett smidigare sätt att skriva precis samma sak. For loopen, dess syntax är helt enkelt den här. Man skriver for, man skriver en vänsterparentes, man skriver en startgrej här som ger startvärde till den variabeln man jobbar med. Anton hej klara 60-0 till exempel. Och sen har man villkoret. Hur länge ska jag fortsätta att köra? Ja, så länge som villkoret är satt. Och sen i en loop behöver man ha någon form av uppdatering på slutet då, eller någonstans, så att den inte blir oändlig. Så att här skriver jag uppdatering. Uppräkning skulle man kunna säga. Sen kommer en slutklammer och sen kommer kroppen på loopen. Och att jag ritar alltihopa på samma rad, det är ju bara för att det ska bli kompakt här. Normalt skriver man ju det här uppdelat lite grann. Till exempel så här. Samma sak som där borta, men jag börjar med en variabel som heter int antal hej klara. Och så kommer for-loopen här. Jag sätter antal hej klara till 0, lika med 0. Sen kommer semikolonet. Det här var alltså startvärdet jag ger till loop-variabeln. Så länge som antal hej klara är mindre än 13. Det är villkoret. Och sen uppdateringen plus plus antal hej klara. Och vad ska vi göra i varje varv? Jo, nyttolasten eller vad man ska säga, det är ju själva den här printf hej där. Så den blir kroppen. Det skulle vara en råa, det ska inte vara en råa slutare. Det där funkar, men om man vill så kan man sätta dit klamrar här för att det inte ska bli några tveksamheter om var kroppen börjar och slutar. Så det är fullt tillåtet att ha klamrar här också. Men många tycker att ja, så, jävla, så länge som i alla fall som det bara är en enda rad i kroppen så kan man klara sig utan klamrar.
nu är det kanske ganska få vana C-programmerare som skulle skriva på det där viset. För när man har en kort loop så är det väldigt vanligt att man kallar loopvariabeln inte för något som är avancerat som kontrollfunktioner, utan då är det väldigt vanligt att man skriver loopvariabeln i bara. Om man till exempel gör summeringar i matematiken, då är det också ofta att man jobbar med i som variabel. Så att ett vanligt sätt att skriva det här, det skulle då vara att få i är lika med 0 så länge som i är mindre än i vårt fall 13 och sen plus plus i på slutet. Och printf hejs är precis likadant ut som förut. Och jag kan sätta dit klamrarna här bara för att vara tydlig. Så, och ja, jag får inte glömma själva variabeln i, den måste vi ha också. Och det är faktiskt också så här att det går att om den där variabeln i, eller för den delen antal hej klarar, och variabeln bara ska användas i loopen, då kan man definiera den direkt i for-loopen. Det vill säga man skriver for int i är lika med 0 så länge som i är mindre än 13 plus plus i. Ja. Sen blir det precis lika. Så att det här är väl egentligen idiomet för att göra någonting 13 gånger. Då brukar man skriva på det här viset. Och notera nu att det hade i och för sig gått att börja på 1. Då är det inte antal hej klara utan vilket varv är det här, kan man säga. Då börjar man på varje ett. Men det vanliga sättet att jobba i zero det är att man skriver 0 som startvärden. Och sen om jag ska göra någonting 13 gånger så gör jag det då så länge som i är mindre än 13. Inte mindre än eller lika med 12 eller sånt. Det ger ju fördelen att det faktiskt står 13 när jag ska köra 13 gånger. Orsaken att man börjar på 0 är bland annat att man sen jobbar med arrayer. Hela rader av värden som lagas i samma variabel. Då börjar de på 0. Nummer 0 är första plats. Men det här är det idiomatiska sättet att skriva någonting 13 gånger. Och idiomatiskt, idiom, alltså det sätt man brukar skriva. Okay. Nu är det tyvärr så här att det här med att skriva definitionen av variabeln i inuti for-loopen, det är en lite modernare finess i språket. Det har bara funnits med sedan C-standarden som kom 1999 tror jag. C-99. Och Bill Gates har ännu inte lagt in det i Visual Studio. Så att tyvärr, om ni jobbar i Visual Studio så funkar inte det här, utan då får ni göra på det sättet istället. Okej? Okay. Nästa grej vi ska göra, vi får se om vi hinner med det idag. Jag hinner börja lite. Det är att vi ska skriva ut 10 stycken stjärnor på en rad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och sen ska vi göra det 5 gånger. Så att vi ska skriva ut en lite snygg, vi får tänka er 40 stjärnor till här. En liten snygg fyrkant av stjärnor på det här viset. Om vi börjar med att fundera lite på det, vi kanske skriver programmet nästa gång. Men vi behöver alltså göra någonting 10 gånger. Och när vi har gjort detta 10 gånger så ska vi upprepa alltihopa 5 gånger. Vi kommer att behöva, kan man kanske inse det, 2 stycken loopar. En som kör 10 gånger att skriva ut en stjärna.
Och sen ska vi göra allt det. Fem loop. Och vi kommer att se nästa gång att ja, man har en loop inuti en annan. Man har den stora loopen som görs en gång. Och sen inuti den loopen så finns en lite mindre loop som gör en stjärna 10 gånger. Men vi gör det nästa gång. Så slutar vi. Okej. Okay.